Tjena Pike Knights. Förra veckan så la jag upp ett avsnitt om små jerkbaits. Och efter det så fick jag både kommentarer till videon men även på mitt Instagram där folk undrade hur jag fiskar med små jerkbaits. Vilket är en jätteintressant och självklart bra fråga. Så i det här avsnittet då tänkte jag att vi ska kolla på några enkla tips och hur jag fiskar med små jerkbaits. Kör vi! För er som missade det här avsnittet om små jerkbaits så lämnar jag en länk till den videon i beskrivningen till den här videon. Så kan ni kolla in det avsnittet också. Jag pratade om små jerkbaits som till exempel där Rapala Twitch and Wrap. Så beten som är under 14 cm och som gärna får väga mindre än 50 gram. Rapala Twitch and Wrap var en liten sån här parentes för den vägde strax över 50 gram. Men ändå. Så under 14 cm och gärna under 50 gram. Det var det jag definierade lite som ett litet jerkbait. När man fiskar med den här typen av beten då är det jätteviktigt att man förstår att väldigt många av dem, speciellt vad ska man säga, moderna jerkbaits som har kommit nu, oftast egentligen är mer swimbaits. Alltså de funkar alldeles utmärkt med att man bara vevar hem dem kontrollerat. Så det är det första tipset. Släng ut betet och veva hem det i olika typer av tempon och kolla på hur betet rör sig i vattnet. Jag brukar testa väldigt mycket av mina beten ute på Bockholmen där vattnet är ganska klart. Och då kan jag kolla på hur betet beter sig i vattnet vid olika invevningshastigheter. Här är snabb. Så väldigt många jerkbaits, tailbeten, hybridbeten och så vidare har en, vad ska man säga, medfödd egen gång bara genom att man vevar hem det. Och det kan man variera då, att olika vevhastigheter kommer kanske påverka betet olika. Så att bara veva hem betet lugnt och kontrollerat, det skapar oftast en väldigt effektiv och bra gång. Kolla bara på beten som lazy jerk, Westin swim och så vidare. De funkar nästan ibland bäst när man bara vevar hem dem lugnt. Andra knepet, och det här var faktiskt ett väldigt bra tips som jag fick av en följare på Instagram. Och det är helt enkelt att man inte ska jerka de här betena för hårt. Det tipset var att inte röra spöspetsen längre än vad betet är långt. Så är betet någonstans runt 10-12 cm, då är det bara små 10-12 cm tippningar med spöspetsen man behöver göra för att få betet att gå riktigt bra. Jag testade det här och märkte att det var ett superbra tips. Det blir väldigt konkret och man kan börja fundera på egentligen hur mycket rör jag spöspetsen. Står man liksom och dunkar med såna här långa Big Bandit jerks och man tycker att betet sticker ut och snurrar och har sig alldeles för mycket, då kanske man definitivt ska kolla på att göra lite mindre spöknyckningar än de här stora. Tredje tipset, det är att det man kallar för att uppåtjörka. Man alltså lyfter spöspetsen och får betet att arbeta sig högre upp i vattenmassan. En riktigt bra teknik som jag använder mig ofta av, speciellt när jag fiskar i grunda vatten eller platser där det är mycket vegetation. Det man gör då, det är helt enkelt att man lyfter upp betet högre upp i vattenmassan och låter det kryssa nära vattenytan. Så genom att lyfta upp spöspetsen så kan man använda båda de här knepen som jag pratade om innan. Alltså jag kan veva lugnt genom att hålla upp spöspetsen, då kommer betet ligga lite högre upp. Eller så kan jag göra de här små fina jerken med spöspetsen mer uppåt än neråt. Och få betet att kryssa grundare och kanske över de här vegetationsdelarna som den annars fastnar i. Det här var 3 konkreta exempel när jag fiskar med små jerkbaits som verkligen har hjälpt mig. Har du några mer tips som du vill dela med dig så får du jättegärna skriva det i kommentarerna till den här videon. Som alltid, ta hand om er, ta hand om fisken, så ses vi nästa vecka. Nya avsnitt varje måndag klockan 4 här på kanalen. Varmt välkomna att följa mig på Instagram också med samma namn, Pike Knights, eller på Fishbrain. Ha en fortsatt trevlig vecka så ses vi. Tja!